God morgon, kvart av nio och det är den 15 idag. Ja, månaden. Det är ju exakt som vanligt. Alltså detta är ju, jag hatar det här. Men i alla fall, jag satt och tittade på barnkanalen. Jag steg upp från timme sen och lite så. Och sen bara börjar jag tjuta. Jag ska ju börja jobba idag. Jag tjuter inte för att jag ska börja jobba för att det är jobbigt så. Det ska bli jävligt skönt. Det är jag börjar böla. Och risken är att jag blir så trött för att jag har börjat gröta. Men jag får ta den risken med det. Då ska vi se här. Jag ska ha en telefon till här inne. Ska vi se. Tjusan här. Så min rygg med. Jag är inte bra. Jag har inte tränat på en vecka eller två. Det är inte bra. Oktober, ja, där har vi månaden. Har vi... Jag vill ha någonting att kunna snyta mig i. Jag ska ta på mig den och bara mysa. Jag ska käka lunch vid... Jag ska koka gröt 11. Och sen ska den stå till kvart över. Och sen ska den ätas där vid kvart över också, eller närmare. Och däremellan ska jag klä mig. Och det går ju rätt fort. Och jag ska faktiskt ta jag tog tempen förresten. Jag har faktiskt gjort det. Jag vill inte komma ner. Och ha temp där. Då mässar jag hellre att jag har feber. Istället om det nu skulle vara så. Men nu är det inte så. Ska ha den. Så liksom. Ja. Men det kan vara så spänning också. Av att jag ska börja jobba som sagt. Så övertaggad så det blir febertopp av det. Och det är inte jättekonstigt för min del. Faktiskt ändå. Kolla om jag behövde byta linne. Men det behöver jag nog inte. Så. Men det var min morgon i alla fall. Jag ska fortsätta titta på någonting på tv. På telefonen. Och försöka lugna ner mig. För nu börjar jag bli stressad. Som tur är så har jag bestämt mig för att träna morgonen från och med på måndag. Och sen vila och sen gå ner och jobba. Och så får jag ta det som det kommer helt enkelt. Det är bland annat därför jag vill gå ner idag också och berätta liksom att jag får ta det som det kommer. Och träningen är viktigast för mig. Jag är kanske jätteegoistisk men träningen är viktigast för mig. Sociala också. Men det kommer faktiskt i andra hand för min del. Min problem är ju bara det att jag blir så trött efter träningen. Det är ju ett stort, jättestort problem för mig. Så, nu ska jag sätta mig här en liten stund. Jag ska nog gå in och titta på TV4 Play. Och titta på någonting där inne. Hej och hå. Ja, denna dagen blev inte som man hade tänkt sig. Jag hade feber så jag fick... Jag fick inte gå ner som att de satt... Alltså liksom, nej. Jag tog tempen nog 3 gånger idag. I morse så visade den alltså så att jag inte hade någon feber. Det började med igår. Jag hade feber igår. Eller till gränsen till feber igår. Jag är ju sån som man trycker in i örat. Så är det ju grön, feberfri. Gul och orange. Gränsen till feber och röd, då är du sjuk liksom. Jag blev lite frustrerad för jag kände liksom att först är du grön och sen blir du gul och orange. Och sen ligger jag och vilar en timme och så blir det grönt igen som att febern gick ner för att jag vilade. Alltså... Då kände jag liksom bara, då var först, jag vet inte exakt när jag tog tempen första gången, men var det väl 9 någonting. Och sen tog jag tempen vid 10 och där hade jag feber och sen 11 hade jag ingen feber. Och då kände jag liksom att det är så liten marginal med de här, den är ju digital. Så digital. så liksom jag kände liksom att 37, och sen den andra siffran. Det är ju den siffran som gör att det går över till feber eller går under feber.
Och vi pratar 2 siffror ifrån till februari. Så då kände jag liksom bara, nej, då blir jag faktiskt hemma. Och tror jag väl det, för jag har varit rätt seg hela dagen. Och sen tyckte jag så synd om mig själv. Så jag gjorde lite pannkakor, det var jättegott. Med jordgubbssylt och lite så. Och sen ringde jag och avbokade min tandläkartid. För att i och med att jag har haft feber idag så måste man vara feberfri minst 2 dagar har jag hört. Och jag är feberfri nu för att jag äter huvudvärkstabletter. Och sen har jag har frusit, alltså jag har som förkylningsfrossa. Och ryser hela tiden och jag har suttit med denna hela dagen. Jag har också pratat med lite med pappa och lite så här. Så att, och jag skulle ju börja jobba idag så började jag med feber. Alltså det är ju lite så. Och det att jag är röd i huvudet. Jag vet inte om det är för att jag har feber i kroppen. Eller vad det är. Eller är det för att jag har suttit och ansträngt mig. För jag känner liksom att jag måste lägga mig ner en liten stund innan maten. Men jag har ätit pannkakor till lunch. Jag har inte ätit något mellanmål. Klockan är alldeles strax 3:30. Jag måste äta någonting litet emellan. För att hålla mig en lite lite. Och min aptit är ju inte jätterolig nu när jag inte mår helt 100 heller. Och jag märker det, att det är något som inte stämmer. Så jag ska vara hemma imorgon också. Och sen börjar vi från scratch på måndag helt enkelt. Och sen ska jag ringa senast onsdag om en ny tandläkartid. Ja, lite så. Så nej, det blev ingen rolig dag idag. Men jag ska redigera och fixa denna och så lägga ut sen. Så att det blir av. Jag har inte tittat jättemycket på varken på mobilen eller vad. Jag har nog dividerat lite. Men jag har nu pratat med mig själv väldigt mycket. Utöver pappa. Faktiskt. Men jag måste ha någonting här. Det blir inte pannkakor, för tar för lång tid. Pannkakor till frukost imorgon bitti. När du nu är imorgon bitti, det vet jag faktiskt inte. För att ingen klocka imorgon. Åh, gud. Jag avslutar. Vi ses när vi ses. Jag ska försöka äta kotlett senare. Men det ska nog bli jättegott ändå och få i sig något kött för att ja, jag har ju lite svårt för att äta som sagt. Jag ser vad jag har lite någonting till för att min bearnaisesås, min kalla bearnaisesås, jag tror att den inte var helt tunna sist jag åt den och nu när jag inte riktigt mår bra så. Ah, I don't think so. Men i alla fall, kotlett till middag. Jag har ett hårstrå i munnen. Där. Men i alla fall. Vi ses när vi ses. Ha en bra eftermiddag kväll. Bättre än vad jag har det i alla fall.